Därför tänker Lasse Berghagen inte ställa upp i Let's Dance. Nya orden om beslutet, vill inte ha. Genom åren har vi fått se många folkkära profiler ställa upp i Let's Dance. Men Lasse Berghagen har förklarat för Hänt att han inte vill ställa upp i programmet, även om han får frågan. Här är anledningen till beslutet. Jag går in i min programledarroll och det jag har med mig som jag kan tillföra. Och Petra är unik på sitt sätt, har Kristin förklarat och fortsatt. Jag kan inte fylla det hon gör, vi är så olika som personer. Det tror jag också är väldigt viktigt. Kristin Kaspersen hyllas. Och tittarna har hyllat Kristin till skyarna efter hennes insats som programledare. I hennes kommentarsfält på Instagram har många av följarna delat med sig av varma ord. Du är så bra och du lyfter David också. Ni är ju så jäkla bra bägge två, både som programledare, plus dans och sång. Super! Radarparet Kristin och David, bästa programledarna för Let's Dance. Lasse Berghagen vill inte ställa upp. Även Lasse Berghagen, som är far till Kristins syster Malin Berghagen, förklarar att han följer programmet och tycker Kristin gör ett utmärkt jobb. Det kollar jag på, jag tycker att hon gör ett jättebra jobb. Det är väldigt bra, säger Lasse Berghagen till Hänt. I samma intervju förklarar han dock att han själv inte är intresserad av att ställa upp i programmet. Jag har inte fått frågan och jag vill inte ha frågan heller, säger Lasse Berghagen till Hänt. Inte ens om TV4 ringde och bad honom ställa upp hade han tackat ja. Absolut inte. Jag är bra på att dansa men inte offentligt. I samma intervju förklarar han dock att han själv inte är intresserad av att ställa upp i programmet. Jag har inte fått frågan och jag vill inte ha frågan heller, säger Lasse Berghagen till Hänt. Inte ens om TV4 ringde och bad honom ställa upp hade han tackat ja. Absolut inte. Jag är bra på att dansa men inte offentligt.